The garment, lino fino, resplandeciente y limpio puro. He says, is the righteousness of the church. Och det här fina, meaning this is the tyget. Hour for righteousness. Det är de heligas rättfärdighet. Och det här är stunden för detta. This is the moment for Europe. Det här är tid för Europa. Revival of righteousness must come to Europe. Revival of rättfärdighetens väckelse ska komma till Europa. Sonen Kristus kommer.